här. Var är du? Hej, du, jag är hemma förstås. Var är du någonstans? Jag sitter på stora scen och stickar. Det lugnar nerverna. Hörru, idag är dagen för den stora julfesten. Jag tycker det är hög tid att vi dubbelkollar att vi har allting. Är du med mig? Är det något vi har lärt oss den här månaden så är det väl att jag alltid är med dig. Ja, förutom när du är tyst och påstår att du processar information. Eller när du går sjukt långsamt bakom mig när vi egentligen har bråttom. Eller när du är hemma och är sjuk. Men ja, visst, annars är du alltid med mig. Hur som helst måste vi kolla att vi har allting. Du säger och jag checkar av. Ja, check. Fast det är jag som säger check. Check. Sluta säga check bara. Check. Men. Fotboll. Check. Fast det är en snöflinga. Okej. Elektriska ljus och plastgran. Check. Check. Hand- och dricksprit. Tummeshot. Nej, jag menar tummen upp. Pepparkakor. Var är pepparkakorna? Man kan bli väldigt sugen på sötsaker när det känns ensamt på jobbet. Okej, jag fattar. Vi stryker dem. Och så har vi ju glöggen i alla fall. Per, var är glöggen? Det är ju lätt hänt att liksom titta lite för djupt i glöggmuggen när det känns ensamt i hemmet. Aha. Ja, men då stryker vi glöggen. Ja. Okej, vi går vidare. Rekvisitörens julpynt som inte är julpynt. Check. Sönderklippt manuspynt. Check. Även kallat århundradets kärlekspyssel. Just det. Räkmacka. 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 Ja, de är i kylen på teatern. Check. Görans tomtedräkt. Check. Och ett fnöske. Vadå bara ett? Ja, jag hann bara göra ett innan jag blev sjuk. Så det är det enda vi har. Jag ber musketörerna göra 200 av dem. Det är lugnt. Ja, perfekt. Du och jag, vi har då tänkt på allt. Ja, det här kommer bli den bästa, den mest lyckade, coronasäkrade, hastigt ihopfixade personaljulfest någonsin på den här teatern. Verkligen. Men det var konstigt att det är över imorgon. Jag vet. Det känns som att det var 3 veckor sedan vi fick det här uppdraget. Mm, ja, det var 22 dagar sedan. Det är klokt vad tiden går. Men du, Linda, jag har faktiskt köpt en julklapp till dig. Har du? Vad gulligt. Ja, det är något litet bara som ett tack för att jag fick göra den här festen med dig. Men kan du inte säga vad det är då? Vi kommer ändå inte kunna ses i jul. Okej. Du ska få en bok. En bok? Japp. Odysseen. En klassisk och tråkig bok. Precis. Vet du vad du ska få av mig då? Nej. Ett brandbland. Och jag visste inte hur man gjorde ett brandbland eller hur man uttalar det. Så att jag sjöng in själv lite olika låtar. Eller ja, det blev bara en. 12 Days of Christmas. Och sen tog bandet slut. Det är en perfekt julklapp. Tusen tack. Varsågod. Ska vi gå hem nu? Ja, nu går vi. Imorgon, då smäller det. Jag ska bara sticka klart. Och sen så ska jag ta mig ner från balkongen. Så ringer jag upp dig sen. Men vänta, sitter du på balkongen? Men det är väl klart jag gör, Per. Så inte stickningen släpper i golvet. The first day of Christmas, my true love said to me. A partridge in a pear tree.